Hej och varmt välkomna till veckans vlogg. Det är jag som Matte och är homo, alltså blir hettas Matte Somos officiella kanal. Varmt välkomna till veckans vlogg. Den här veckan tänkte jag att vi kör en liten uppföljning på förra veckans vlogg, där jag hade ett tal om homofobi, bifobi, transfobi, som var en internationell dag där man uppmärksammar detta. Och veckan före så pratade jag om vad de tre sexuella läggningarna är: heterosexuell, bisexuell och homosexuell. Men det var jag inte har pratat om, för att kunna kanske hänga med i förra veckan, så kan man kanske tänka sig att jag skulle gjort innan förra veckan. Det var att berätta egentligen, vad är egentligen homofobi? Vad grundar sig homofobi på och vad är det? Och lite fakta, kort fakta om homofobi. Så att det tänkte jag vill köra lite uppföljning då på förra veckans vlogg på om vad är homofobi. Så låt oss börja. Jag har ett manuskort här till vad det är jag ska prata om idag. Och så och då först ställer kanske många frågor: jaha, vad är homofobi? Jo, homofobi är en undersökning av själva begreppet homofobi hjälper oss att förstå föreställningen om homofoben. Homofobi är utan tvekan ett ord som vanligast används för att beskriva orsaken till varför icke-heterosexuella blir utsatta för allt från diskriminering till hot och våld i hemmen bland annat. Vad anses egentligen med begreppet homofobi? Vad hyser man att man hyser en stark ogrundad rädsla för homosexuella? Ja, oftast är orsaken till att man är homofob då, och en har en homofobi inom i sig, beror oftast på okunskap om homosexuella. Att man inte kanske varit med på sexualundervisningen i skolan, eller man till och med tyvärr inte ens lyft HBTQ i sexualundervisningen i skolan. Därför finns väldigt många som åker runt på skolor och undervisar just om HBTQ-frågor, för att alla lärare som är utbildade i och ska undervisa om sexualkunskap i skolorna och så vidare är inte utbildade i HBTQ-frågor. Därför tar många skolor in andra aktörer utifrån då, föreläsare som är pålästa just om HBTQ-frågor och föreläser istället då, för att lärarna ska behöva lyfta ämnen som de inte kan. I längden så är ju det ett dåligt sätt. Istället tycker jag att man borde utbilda lärarna i HBTQ-frågor som själva kunna föreläsa i detta i deras vanliga normala när de lyfter och pratar om sexualkunskap i skolorna. Men så det är därför jag bland annat är ute och föreläser om HBTQ-frågor runt om i skolor. Jag har varit ute på i kyrkor och föreläst, jag har varit på skolor, jag har varit på kulturhus, jag har varit på Pride-festivaler och föreläst och så vidare. För att jag själv vet vad jag pratar om, eftersom jag själv är HBTQ-person och varit med om både det ena och det andra som öppen HBTQ-person. Jag kommer själv ut 2007, så att jag har varit med om en hel del FLS. Och har man inte fördomar eller inte vet vad så mycket om homosexualitet, så kan också orsaken vara att man själv i sina tankar misstänker att man själv är homosexuell eller bisexuell kanske. Och att det här på något sätt nedvärderar för andra. Man har svårt att acceptera det och inse att man är. Och då när man kommer i kontakt med andra HBTQ-personer, så blir det ett sätt att uttrycka sin rädsla för att man själv då inte vill komma i kontakt med den världen. Med homosexuella världen eller HBTQ-världen. Och då kan det tas ut på att man yttrar sig väldigt grovt då, för att den här rädslan kommer i fatten på något sätt. Det är två orsaker till varför man är homofob. Rädsla, okunskap eller rädsla just att man inte själv vill vara, att man kanske misstänker att man själv kan vara det. Och det är inte så konstigt att killarna småsås på varandra och kallar varandra bögjävel. Det är ju viktigt att visa att man är man. Att man är tuff nog. Speciellt när det är killar som går på fordon. Då vill man inte hamna utanför nämligen. Och när man visar att man är tuff, ja, då vill man leva upp till det.
annars blir det inte kul för den. Ja, enligt många så säger de att det är många upplever att byggklassen är en väldigt hård klass, det mycket tuffa byggkillar går i. Och en av ställen jag föddes på, det var just en byggklass. Och läraren till mig, som jag pratade med förra i föreläsningen, sa till mig att det var en väldigt spretig klass och sprang runt på lektionerna, inte var tysta och förstörde för läraren under lektionstiden. Och avbröt och pratade och ställde en massa dumma frågor och liksom var väsnades och sprang runt i klassrummet. Och det här, jag kommer ihåg, detta var min absolut första egna föreläsning jag skulle ha utan någon vid sidan om, liksom, som jag hade haft tidigare. Och det var väldigt nervöst såklart att den förvarnade mig så här för flera veckor innan via telefonen. Och det skulle ju då såklart sätta mig på prov redan på min riktiga första egna föreläsning utan att han har en liksom bredvid mig då, som sagt. Och det som gjorde ställde mig ännu mer på krav här var att jag skulle ha en journalist med mig, en lokal journalist som sen skulle skriva ett reportage om detta, hur allt gick och så här då. Och klart, då vill man ju ha en bra recension, ingen dålig recension, för att man ska kunna locka till sig flera föreläsningar kanske, eller folk ska få upp ögonen på en positiv sida och ingen att man var dålig föreläsare, man vill ha bra kritik såklart. Så att det satte också mig på verkligen prova att ha en journalist bredvid och som sen. Men jag kommer ihåg samma dag som jag hade föreläsningen så skulle jag ha en arbetsintervju. Jag tänkte, går föreläsningen bra så kanske inte arbetsintervjun går bra och kanske inte får jobbet. Går arbetsintervjun bra så kanske det blir en dålig recension av i tidningen då av den här föreläsningen jag hade. Men den här dagen var en av de bästa dagarna på väldigt länge. När jag åkte hem från den här föreläsningen så ringde journalisten mig och sa att jag fått väldigt bra kritik av eleverna efteråt som ställt upp på svar på frågor av journalisten. Och att hela reportaget kommer att bli en sprudlande jättebra reportage om mig med jättebra kritik och så. Så att jag hade en så bra relation med journalisten så att jag fick chansen till och med läsa reportaget om mig innan den själva publicerades. Och jag har sparat artikeln efter det här reportaget om mig. Så att när jag kommer ner i djupa dalar så tar jag upp den här reportaget om mig och läser den. Och får mig att le igen. För att den betyder så himla mycket för mig. Den är grymt bra och bra skrivet, så att riktigt bra. Men att det då alltid är byggkillar som är värst, ja, det vet jag inte om jag skulle riktigt hålla med om. Men det är klart, klass från klass kan vara väldigt stor skillnad på. Men jag hade en väldigt bra föreläsning och gick hur bra som helst. För mig satt jag knäppt tysta och lyssnade på vartenda ord jag sa, varenda mening, och avbröt inte en enda gång på hela föreläsningen, som var i cirkus 90 minuter, en och en halv timme alltså. Men jag hör ofta från många också att i korridorerna, i klassrummen, så sägs det mycket bögjävel i dagens klassrum och korridorer i dagens skola. Och det har jag också upplevt när man är ute och föreläser, så man hör det i korridoren och så, att ungdomarna, dagens ungdomar, säger väl mycket bögjävel när man skojbråkar med varandra. Men, som jag också har sagt tidigare, så tänk på vad det är, vem som hör vad du säger. Med tanke på det så tycker jag det inte är alls så konstigt att folk inte vågar komma ut. För vad ni säger till varandra, skämtar och säger bögjävlar till varandra när ni skojar med varandra, det tas på allvar av många och folk vågar inte komma ut på grund av det. Så tänk på det i fortsättningen när ni säger bög eller bögjävlar, att folk kan skrämmas upp riktigt mycket och inte våga komma ut och berätta vem man är. Skulle du tänk dig själv i den situationen? Det skulle inte varit kul. Det kanske är din kompis som du skojar med, som kanske är homosexuell och som vill komma ut,
Men det som du säger bögjävel, du skrämmer upp den. För ordet bög eller bögjävel anses idag nedvärderande ord av homosexuella personer. Tala om grupptryck. Jaha, då får jag väl tala om grupptryck som du står i mina papper. Och ofta så här bög, bögjävel består av anledningen just att grupptryck kommer i olika grupper när du umgås med dina vänner, att du ska spela tuff för dina vänner för att inte sjunka ner och inte ha den populariteten. Så ord som bög och bögjävel kommer från grupptrycken som skapas i både korridorer på skolorna men även på arbetsplatserna runt om i vårt avlånga land. Så att försök att inte smälta in den här barnsliga, idiotiska grupptrycket, för det är sämst och fega som man kan göra. Vågar du inte vara dig själv för dina kompisar, ja, då är inte det dina riktiga kompisar. För dina riktiga kompisar accepterar dig för den du är, inte för den vad du, för den du borde vara enligt dem, den där tuffa machokillen. För den dagen du väl är dig själv och inte är den där tuffiga machokillen där du egentligen är den riktiga själv, så kommer de undra, vad har hänt med dig? Vem är du då? Jag känner inte igen dig. Då du egentligen är du riktigt riktiga jag, så undrar de vem du är. Du har varit en falsk person för att du faller dig för barns idiotiska grupptrycket. Så ja, sluta med det här grupptrycket med omedelbar verkan är min idé, så kommer du vinna i längden på det, det kan jag lova dig. Jag pratar mycket. Bög, hora, fitta betyder inte mer än vad fan, vad helvete det betyder när jag själv gick i skolan. Nej, liksom ordet, jag menar, och det, jag skulle säga det också att idag, ni som säger ordet bög, ni har inte en koll på vad ni egentligen ni säger. Det säger många till mig att de vet inte varför de säger det. Så varför säger du det? Tänk på det, om du vet egentligen vad du säger det. När du väl säger bög, bögjävel ute i din skola, på din arbetsplats, varför säger du det? Vad menar du med det? Har den innebörd? Har den inte det? Som du oftast inte har, vad jag vet. Så sluta med det, för det är ingen anledning att säga något som inte har den innebörd. Ett bögskämt berättar för omgivningen att feminitet och sen man är någonting som är dock. Bla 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 bla. Men om du ser någonting på din arbetsplats eller i klassen eller i skolan, så försök agera och visa civilkurage genom att säga emot och agera och säga att det inte är okej att sitta och säga så. Folk kanske kommer inte kolla på det och då tror något eller så. Men efterhand så kommer folk tycka att du var tuff. Du var cool som vågade säga emot och agera. Folk kommer se upp till dig så småningom och veta att du är tuff och att du vågar säga emot istället för att blunda och låta folk fortsätta. För så länge vi fortsätter med det här i vårt samhälle, så kommer det inte att bli bättre. Folk kommer inte våga öppna upp sig och komma ut i garderoben. Men vågar du säga ifrån och markera, så kommer vi få ett bättre samhälle så småningom, där alla kan vara sig själva och våga berätta vem man är till sin omgivning. Så jag tänker göra det. Vill du hänga med på det, så låt göra det. Nästa gång du hör någon som säger bög, bögjävel, hora eller någonting, så ställ dig för att våga säga ifrån att det inte är okej. Okay. Det räcker. För nästa gång de här säger det, så kommer de att se upp till dig och tycka att du var tuff och modig som gjorde det här. Du kommer inte ångra dig efteråt. Du kommer själv känna dig stolt att du var tuff. Det kommer andra många också göra efteråt. Ja.
Ja. Vatten skulle nog inte varit bra här nu. Skulle vara bra här nu, men. Men det var lite information om vad homofobi är och vad det grundar sig och var det kommer ifrån. Eller lite grundinfo i alla fall. Vi kan prata jättemycket mer om det här och så här, för det är, man kan fördjupa sig hur mycket som helst i homofobi, homofoben, vad det är och vad det kommer ifrån. Men jag får tacka för det den här veckan. Vi ses igen nästa söndag i en vlogg. Vad kom den handla om? Ja, det vet jag inte riktigt än. Jag har inte kommit på det än i alla fall. Men har du några tips och förslag så hör gärna av dig. Så jag tar tacksamt emot tips och förslag på vad jag kan göra nästa vecka redan. Men tack för att du väljer att lyssna på mig och att du väljer att följa mig. Och gör du inte det än, så rekommenderar jag att du följer mig. Och så ser jag upp till dig och hör gärna av dig och berätta att du börjar följa mig. Så jag kan tacka dig också. Men tills dess, till nästa vecka, så får du ha det så bra och ha en fortsatt trevlig, ha en trevlig vecka. För det ska jag ha, jag har en fullspäckad vecka redan. Planerat in i minsta detalj, från Stickan Andersson alltid sa va. Men vi ses nästa söndag igen. Och så länge, ha det så bra från mitt hjärta till er andra. Sköt om er och var rädda om er. Och puss och kram.